då ska vi utforska vad vi tror är ett övergivet hus. Ja. Som sagt, jag har varit här förut. Men nu var vi 4-5 stycken. Bara med en bil. Ja. Hur känns det? Oj. Lite läskigt. Oj, det är spännande. Ta en titt. Jag har inte borta. Jag tror att styra. The library. Jag kommer ingenstans. Stort hus. Tänk, här har gått folk som har bott här. De går till kallningen och lät ner och drar igång morgonkaffet. Guldkant på varan. Du tänker bara, kan vi hitta ett lik här? Den ligger där liksom i en hörna. Jag känner mig som han, Josh, Exploring with Josh, på YouTube. Fan, den är sjuk alltså. Som sagt, vi bara har fått ta en titt i falainen. Vi ska bara ta en titt. Jag tror att de hade gått in där. Så jag hade inget här alltså. Fullt med grejer. Fullt med prylar. Fan, jag vill inte kolla här alltså. Det gör jag inte. Och så här var det folk som har bott här. Alltså. Detta är spännande som fan. Vet du vad det känns som detta är? Så. Nej, det är en stor sak.
De ska rensa kopparvajarna. Ja, definitivt. Det är stödet alltihopa. Definitivt. Det är bara så knivar, lite obehagligt alltså. Ja, bra. Kvar. Det är vi igen som vill ta en titt bara. Är han någon, gör ett ljud så går vi. Gör ett ljud så går vi inte upp och kollar. Är någon här? Bara slå till väggen. Vi tar en snabb titt då. Jag tar det som att det är lugnt. Okej. Okay. Jag bara gillar att höra i hus, okej? Okay? Vad mörkt det. Gå du först. Det är lugnt, vi tar en titt, eller? Får vi det? Ja, vi kommer i fred, okej? Okej, vi går igen. Det där var fan min mjölk innan, tyckte jag. Så trodde jag fan att du var inne. Vad sa du? När du sa att du var inne så trodde jag inte att du var så mycket. Shit. Nej, man var lite skak i benen där. Så man visste inte. Man kunde bara hoppa fram en människa och bara... Någon tar hög på. Shit. Vad heter det? Solgården. Solapsgård. Jag vet inte om det var jättelagligt att ta sig en titt här, men det var definitivt värt, tyckte jag. All right, det var det. Spännande. Det var jävligt spännande, tyckte jag. Ja, det var det. Det var min första övergivna hus-video. Min med? Ja, min första övergivna hus uttaget. Jag har varit där förr, men det var lite läskigt nu för att alltså hemlösa, vad ska man kalla dem? Missbrukare förmodligen ser det ut som bodde där. Kopparledningar och grejer och verktyg och... Fast en soffa som är det. Ja, två stycken. Riktigt, riktigt lodigt. Ja, väldigt, väldigt lodigt. Men vill ni se mer sånt här, vad ska de då göra? Subscribe. Subscribe, tryck på klockan och så kommentera något roligt här nere. Så ses vi nästa gång. Ja, det. Ja.